Så, då ska vi börja med nivå 4 av Star Shine Legacy episod 1. Det har tagit lite tid det här för att jag har letat runt efter guldstjärnor och jag har kutat runt som en idiot hela morgonen. Just för att på den här nivån ser guldstjärnorna lite annorlunda ut. De finns nämligen inte på marken utan de sitter uppe på himlavalvet. Och jag vet att jättemånga har inte hittat stjärnorna här uppe för att det är inte så självklart att de ska komma med liksom. Men ja, jag traskar runt lite grann så ska vi hämta upp de 3 guldstjärnor som finns här. Hur kom jag på var de finns? Ja, jag vet inte. Några har jag, eller den här har jag känt till i många år. Den har jag alltid kunnat ta egentligen. Den kommer här, ser ni? Titta på himlen, titta på himlen. Den kommer. Woho! Då går jag hämta den där. Den där har jag nog alltid vetat om. Jag vet inte hur det gick till. Så, då har vi den. Sen var jag bergsäker på att det fanns en vridbana. Och den skulle man hitta genom att gå in i buskarna här borta. Och det har funkat förut. Det funkade inte idag. Så vi struntar i det. Utan vi går runt och hämtar stjärnorna där jag hittat dem förut helt enkelt. För nu på morgonen så sprang jag runt och letade eftersom jag vet att det ska finnas 3 stycken stjärnor på nivån. Och då råkade jag bara av en slump hitta 2 till. Nu ska vi se här. Jag ställde mig här i busken. Och då föll en stjärna. Fråga mig hur det gick till. Nu ska vi se här. Där, ser ni? Där kommer den. Alltså det är ju häftigt det här. Tänk om det här hände i SSO, då skulle jag vara lycklig. Jag förstår inte hur meningen är att man ska förstå det här. Om jag inte visste att det var fallande stjärnor från början så hade jag aldrig någonsin kommit på det här. Så ska jag ta ett varv runt här. Jag tror att man måste komma från speciella vinklar för att få ner dem. Jag är inte säker för jag vet inte vad som triggar dem här. Men ser ni där uppe att det glittrar inte en sak? Det är stjärna nummer 3. Och den hittade jag genom att bara gå mot den. Jag blev så sur på den när jag inte fick ner den. Jag började springa mot den och då föll den ner på mig. Ja, ah, där kommer den. Alltså visst är det lite häftigt här. Åh, jag älskar spel. Tar vi stjärna nummer 3. Och så fortsätter vi med spelet. För det är ju nivå 4. Lisa har blivit kallad till Jorviks ridskola för att någonting har hänt. Hon vet inte vad. Men vi får väl gå in i stallet och se ifall Annie är kvar eftersom det var hon som ringde. Alex borde vara här också. Så, mot stallet. Och ingen Starshine. Vad är det som händer? Ja. Mamma. Ja, det är alltså någon som har brutit sig in i stallet och stulit Starshine. Och det är ju inte så bra, kan vi sammanfatta det som. Man har släppt med sig en skadad häst med sadel och träns som han inte borde ha på sig i boxen. Åh, stackars djur. Djurplågeri. Ja, Herman ska ut och se om han hittar någonting på gården. Och han fastnar på vägen ut. Men vi ska leta ledtrådar. Och då kan vi väl kika här kring boxarna. Det är bra att titta alltid här runt boxarna. För man kan faktiskt gå in här. Så det kan hända att det dyker upp en stjärna någon gång. Håll koll på det. Men här ser vi någonting. Den där plockar vi upp. Klick. Här har vi inte en tändsticksask. Tungvrickare. Ja, i alla fall. Den har Dark Horse emblem på sig. DC-barrikaden. Den heter faktiskt Ridgemore Dig Site i serietidningen. Så det är så den fått heta på Wikipedia också. Och lägga till DC-barrikaden nu som alternativt namn. Jag ändrade faktiskt namn på Crown igår.
Det är Sabinas häst som har olika stavningar hela tiden. Nej, men på tal om Sabine så dyker hon upp här. I full ridutstyrsel. Nu låser hon dörren utifrån. Vilken skurk! Och ni hör ju hur Lisa, Ann och Alex är arga och skriker på henne där inne. Ja, men nu måste vi faktiskt ta oss ut här ändå, för att Lisa måste ju ta sig till hästen. Och där borta glittrar det. Så vi springer bort till spaken. Tror jag spak. Det är en spak. Nej, det går inte. Den var för hård. Men vi har ju två stycken starka kompisar som kommer här. Så de bör hänga på spaken och dra ner den medan vi tar oss ut. Men Alex har också ett verktyg som ligger här på marken. Och det ska vi ta med oss, för det kan tydligen hjälpa oss på vägen. Så vi vänder oss om, plockar upp verktyget. Och medan tjejerna öppnar dörren så kutar vi ut. Och så tar vi oss en Ridgemore Dig Site. Och letar upp Starshine. Ut i det fria! Åh, herregud, mitt i natten, ny ö, ny plats. Hon måste ha ett himla bra lokalsinne, den här tjejen. Men nivå 4 är färdig! Tjoho! Så jag kommer spara här. Och så återkommer jag i nivå 5. Hejdå!